Hej mamma. Jag har fått lite resfeber. Därför ligger mina kalsonger på banvallen någonstans mellan Katrineholm och Hallsberg. Men trots det tror jag kommer bli en bra sommar. Eller förresten, det här ska bli den bästa sommaren i mitt liv. För jag har fått veta att min sommarpappa är en lekfull person som tycker väldigt mycket om barn. Och det känns skönt. Min uppgift är inte att jag ska se till att ni har det så skojigt som möjligt inte när ni är här. Utan jag ska se till att när ni lämnar Molkom så ska ni göra det som dugliga och ansvarstagande ynglingar. Det blir bra det. Det är du som är Mårten. Ja. Jag tyckte vi sa att vi skulle ses på parkeringsplatsen, ja. Det är jag som är Yngve Johansson. Vad är väl det där Annika då? Jag vet inte. Då tar vi reda på det då. Är du som är Annika? Ja. Ja, du har tydligen också glömt att vi skulle ses på parkeringsplatsen. Varsågod och hälsa på varandra nu. Mårten, du bockar ordentligt och Annika, du niger. Så, och så tar ni varandra i hand. Får ni bekantare med varandra sen efter maten? Jag har inte tid att vara någon lekledare, inte. Jag har ett arbete att sköta. Så, varsågod och klipp på. Så. Det här är mycket märkligt. Jag har sett negrer i flera dagar i rad här nu. Men vad jag undrar om det är samma neger. Varsågod, klipp på här. Pass på här, för nu kommer gubbet här. Ja, det där var för skojigt. Passa på att vara glada nu, för man vet aldrig när det blir roligt nästa gång. Nu gör vi det här en gång till. Sen tänker jag på att jag gör det bara för er skull, för jag tycker inte själv att det är dugg roligt. Nej, inget sånt där trams inte. Hörrni, håll inte på och kläng på varandra här inte. Jag sa ju åter att ni inte har kommit hit för att ni ska skoj. Vad är dina riktiga föräldrar då? Ja, min mamma dog i tuberkulos när jag var 8 år. Och pappa har aldrig träffat. Det var väl inget. Min pappa sköt sig. Min mamma söp ihjäl sig. Jag gillar inte att vara olydig bara. Du, så här är det. Folk som tycker om att bestämma över andra gillar inte olydiga människor. Vet du varför? Nej, det har jag inte tänkt på. Därför olydiga människor är svåra att bestämma över. Vill du verkligen vara lydig, Mårten? Förlåt. Sluta och kläng på honom. Ser du inte att han är ledsen? Gå på lägg. Jaha, vad ska ni bli när ni blir stora då? Har ni funderat på det? Jag ska bli hora, ja. Hora? Ja, då får man ju betalt för att kramas. Jaha, vem har sagt det? Min fosterpappa. Och dessutom behövs det inga speciella betyg. Men det är flott ändå. Ja, du Annika, det är nog så att man inte bara kramas i det yrket, inte. Vad gör man då? Ja, man kan väl säga att det försiggår en del kramande i det yrket, det kan man visst säga det. Men jag tycker nog att du ska sikta på att bli någonting annat, ja. Förresten är det så att du ska inte vara rädd för döda människor, inte. Det är de levande du ska akta dig för. De är oberäkneliga, de. Vem är det? Akta! Oh, I'm sorry. Ja, hur gick det här då? I'm sorry, I didn't see you. I come from there, I'm in a hurry. I didn't see you. I am very sorry. Vad säger han? Ja, vad han försöker säga här är att han är från Afrika. Ja, det här var väl skoj för er ungar. Nu fick ni se en neger, det har ni väl aldrig gjort förut, va? Då är visst det på bio. Ja, men det är väl inte riktigt samma sak. Den här negen är ju på riktigt. Passa på att titta här nu. Yeah, can I go with you in the car? It's broken. The bicycle. Vad sa han? Ja, han sa att han är väldigt ångerfull att han körde ut här mitt framför bilen och att han tar på sig hela skulden för det.
Vi måste åka vidare. Det kan vi ordna. Fråga var han kommer ifrån. Where do you come from? From Malmö. I play there 2 months. Han säger att han kommer från Malmö. Malmö? Yes! Du har en jävla tur. Jag slår inte sån utan snopp. Vad gör du? Kom igen! Mara! Har farbror aldrig haft någon fru? Själv, vad fan! Den här, unge mannen här. Han hade hur mycket fruntimmer som helst han. Men det är ingenting man går omkring och skrävlar om inte. Det är jag där på bilden. Om du är rädd kan du få krama mig. Jag är nämligen inte rädd för åskan. Jag är inte rädd för något. Du vet, du har en egen säng att ligga i. Där lägger vi ut i korridoren. Nej, snälla. Vi kör i varandra. God morgon, ursäkta mig. Ligger ni och sover? Nej. Nej, men sa inte vi 11:00? Jo, vad är klockan? Ja, 11:00. Annars så skulle jag väl inte vara här. Helvete med, kom in! Jag tror att det är bäst att... Ja, nej, har jag aldrig tyckt om din jävel. Jag ska begrava levande far åt helvete med dig.